Hej alla vänner av vältalighet, ibland rubricerad dårsnack. Det har vi sett en och annan gång, det har vi hört en och annan gång, vi som håller på med det här programmet på minuten. Ni som sitter här i studion och ni som sitter vid högtalarna, det är ingenting speciellt som ska hända idag annat än att vi ska tampas med ett antal helt nya och helt okända ämnen. Och de som sitter här ser relativt lugna ut, en del ser lite nervösa ut. Maltas sitter med huvudet i handen och ser tankfull ut som en annan Faust. Vad är det nu då? Där var hans protestlampa och den brukar han använda som värmelement ibland, så ivrig brukar han vara på den knappen. Sen har vi Katrin som sitter och ritar nervös på sitt block, och sen har vi Margareta Krok som fixar sin frisyr och Stig som försöker att se så oberörd ut som möjligt, och det är han kanske också. Hörrni, så är läget. Ni vet vad det gäller. Var och en av dessa personer ska under den här halvtimmes lopp kunna prestera någonting som liknar att tala en minut utan att göra sig skyldig till tre saker som betraktas som brott här. Man får inte tveka, man får inte avvika och man får inte upprepa sig. Alltså sätter vi igång. Och vi börjar med samma med Katrin som får ett ämne som möjligtvis kan betraktas som lite exotiskt. Vi får se vad du kan ha för erfarenheter i drömmen eller i litteraturen av det här. Att gå på glödande kol. En minut, varsågod. Ja, det är väldigt obehagligt, men det kan vara roligt också. Den där gången jag gick på glödande kol, jag var inbjuden på ett party hos några fakirer. Och... jag tycker att det är tveksamt. Hon snubblar liksom redan på de här kolen. Nej, nu tycker jag att du är grinig. Katrin får en poäng och du fortsätter i 48 sekunder. Och jag sa, naturligtvis kommer jag väldigt gärna. Men vad ska vi göra då så att vi ska ha riktigt roligt? Jo, sa de, vi ska gå på glödande kol. Vad festligt, sa jag. Ja, men upprepningen nu av glödande kol är väl ett faktum? Ja, men det här är väl lite, vad heter det? Poetisk licens lite grann. Nej, det är inte det. Jo, men hon citerar ju någon som har sagt det där, det tycker jag inte. Men hennes egen poesi, ja, nej, tycker jag är frånvarande. Nej, du har stigit upp på podiet på fel sida just nu. Det tycker jag i varje fall. Men vänta, han kommer igen med ett glatt leende. Nu får Katrin fortsätta. Hon har väldigt kul på en fakirfest. Och du får poäng. 38 sekunder, varsågod. Nå, jag kom till detta party iklädd pjäxor. Och så sa de till mig, du ska genast ta av de pjäxorna, för meningen är att vi ska rusa barfota tvärs över golvet, över de här, ja, det vi sa förut. Ja, nu kom Stig med på protest. Ja, det var en liten, ja, tveka, men en liten uppstamning. Jag vågar ju inte upprepa den med grönande. Ja, just inför detta. Jo, det där var tvekan alldeles uppenbar, ingen tvekan om det. 25 sekunder går till Stig och en poäng, varsågod. Jag hade beslutat mig att lära mig den här svåra konsten, och jag började träna uppe på Etna-vulkanen vid kratermynningen och gå på den lava heta marken. Ja, Mattas. Ja, nu med naturligtvis Stig kan ju mycket sånt här. Men här är ju inte fråga om kol, va? Utan det här är ju en annan form av glödande materia som han är ute och kliver på. Ja, men han, jag tycker att träna sig. Ja, men, ja visst, och det är ju avvikelsen från ämnet. Att han håller på och pratar om träning inom andra glödande områden än just det glödande kolområde som vi ju är så spända på att få höra någonting om. Det kanske, det ligger någon sorts logik i vad du säger, men trots allt så tycker jag nog att man som svensk och med de här tunna skinnet man har på sina bleka blanka fötter, jag tycker nog man ska kunna få träna sig lite först ändå. Jag tycker nog det. 18 sekunder går till Stig, det hjälper inte, och en poäng, varsågod. Jag hoppade in i en varieté på Lorensberg. De blev mycket förvånade, för de är vana att jag gör andra saker. Jag sa, jag ska ha en binge glödande kol applicerad på scenen här. Och jag vill inte höra någon tvekan. Men Maltas tryckte upp en binge glödande kol. Ja. Det är någonting konstigt. Det kallas för en galt. Om vi nu ska använda exakt terminologi. En sån där järnsmid galt innehållande glödande kol. Ja. Men hur han kan liksom... Men en binge skulle ju i princip kunna göras utav stål eller vad som helst. Så det tycker jag inte så kan in. En galt och släppa han in. Han hoppar nu ifrån Etnas... ja, jag hade tränat färdigt. Jag gjorde det hastigt. Jag tyckte att det gick väldigt fort, måste jag säga. Ja, jag håller mig nog till Stig i alla fall fortfarande. En poäng och 5 sekunder. Alltid samma mottag. Publiken blev mycket förvånad när de såg mig komma klivande över detta kolgolv. Ja, fortfarande. Ja.
Ett sånt helvete. Här sitter jag och försvarar det, Stig, ända in till den bittra sista sekunden. Och då sviker du. Ja, det är inte mycket. Jag känner också. Ja, det gör du verkligen. Maltas, nu ska du få briljera här. Nu ska vi verkligen ge dig en revanschchans. Vad jag gör med mina 400 kilo päron en minut. Ja, vad jag gör med mina 400 kilo, det är just päron. Ni förstår att väger man så pass mycket som jag i verkligheten gör, och en summa som jag nyss nämnde, så får Katrin man tänka först, sig mot päron. Katrin kom först. Ja, det var ju nuss. Det var nusser du började tala om. Ja, dessutom var det väl avvikelse. Ja, visst var det. Vad har dina päron med din vikt att göra? Det skulle jag vilja veta. Om du åt lite mer päron kanske du inte hade som vikt. Vad vet det är det jag skulle komma in på. Ja, ja, men det hjälper inte. Katrin låg bra till här, tycker jag, för en god poäng och 45 sekunder. Varsågod. Jag delar ut mina päron till mina goda vänner och så säger jag, ni får göra vad ni vill med de här pärorna. Ni kan göra päronvin. En sån tveksamhet inför päronfördelning har jag knappast hört. Och jag medger att det är svårt. Jag vet själv inte vad som kommer att hända. Exploderar ju. I synnerhet det här med inhemsk frukt som inte är ett dugg populär. Det är inte mycket att göra åt det, men det är möjligt att du kan fortsätta, Stig, och du får alltså en poäng och 36 sekunder. Varsågod. Jag klappar i händerna och inbjuder alla elaka grannbarn och säger, ni får äta så mycket päron ni vill. Och det gör de, och sen ser jag inte de grannbarnen på ett par somrar. Det som blir över lagar jag en härlig päronomelett. Det finns nämligen någonting som heter... Maltas tar av sig glasögonen och det är inte så ofta. Vem kan bestrida att det finns päronomelett? Nej, vi får se vad Maltas säger. Nej, det kan ingen. Men att vederbörande, herr domare, den tilltalade eller den talande, tvekade innan han kom in på ämnet päronomelett. Ja. Det var helt obestridigt. Om åtminstone det var päronflang. Mm. Men som sagt, jag har inte ätit päronomelett och det lär väl inte icke få upp. Kanske hos dig, jag vet inte. Men Maltas får i alla fall 18 sekunder och en poäng. Varsågod. Jag kom på en fullständigt fantastisk idé. Jag vände mig till den norska gerillarörelsen. Den är visserligen inte stor, men den är liten och naggande god. Och den vill liksom göra någonting åt hela Norge inifrån. Och de behöver vapen. Päron. Ja, de käkar päron. Däcket, jag tror, skulle norrmännen säga. Ja, mina vänner, vi ska fortsätta här i texterna. Och Margareta ska få nästa ämne, det är nummer 3 idag. Och det är när jag blir tagen på allvar. Det får vi se vad du kan tänka dig göra någonting utav. En minut som vanligt, varsågod Margareta. Ja. Ni skulle se vilket ansiktsuttryck. Det har du inte visat vare sig i tv eller på scen någonsin tidigare. Men det innebär att det är någon sorts tvekan du har. Ja. Det var jag faktiskt. Katrin fnittrar någonting oerhört. Du har protesterat mot vad? Ja, det var väl tvekan. Ja, det var uppenbar tvekan. Ja, Katrin, du får överta det här ämnet. Ja. När jag blev tagen på allvar. 55 sekunder. När jag blev tagen på allvar. Det var uppe på allvaret. Det ligger uppe på Skansen. Margareta? Nej, men det gjorde det väl ändå inte. Nej, inte vet jag. Det har det är sagt... Björnberget. Alltså ja, då var det där då. Och högloftet. Jag tycker det här, hörni, allvar. Nej, det är väl så här, hörni, att för det första ligger allvaret på Öland och för det andra så vet jag inte varför du precis ska bli tagen på allvar på Skansen. Och vem som protesterade var väl Margareta. Och du ska alltså få överta ämnet här igen. 45 sekunder får du. Varsågod, en poäng. Ja, det här ämnet tycker jag är så svårt. Jag menar, jag kan inte lägga ut några större aspekter på det här att bli tagen när jag blev tagen på allvar. Ta ni med på allvar nu? Ja, det är rätt märkligt ämne det här egentligen. Att ni liksom slamsar bort. Det kan jag inte riktigt erkänna. Men för det är sånt allvarligt ämne. Ja, det är mycket allvarligt ämne. Ja, det var Maltas faktiskt. Får man protestera? Ja, du får det. Varsågod.
Ja, tveksamhet råder alltså i hela lägret, ja, bägge lägren, ja. Alla läger. Mm. Och det tycker jag är märkvärdigt, därför att någon gång så har vi väl för tusan blivit tagna på allvar. Ja, det hoppas vi. Ja. Alltså tvekan och en poäng till Malta, alltså 35 sekunder. Nu ska vi höra vad du har att anföra i ämnet. Det hela började på det här viset. Nej, nu, jävlar, sa jag. Och plötsligen så tog alla mig på allvar. Det var väldigt besvärligt, därför att då krävde man plötsligen att jag skulle göra någonting utav detta allvar som jag hade presterat. Vad skulle det innehålla? Och då står jag alltså med en krets utav människor, 20 pers stor kanske, som på något sätt... Äntligen väntar sig ett allvar av dig. Ja. Ja, här var det någon som protesterade. Ja, jag tycker det är så oerhört tveksamt det här. Ja, det är svårt att ta Moltas på allvar. Ja. Det är faktiskt. Men det är väl inte frågan här. Det är frågan om hans egen inställning till att bli tagen på allvar. Jag tycker han började väldigt fint egentligen. Han såg så oerhört allvarsam ut, så jag aldrig sett på maken. Jag tycker du får fortsätta Moltas. 10 sekunder, en poäng. Varsågod. Det visar sig att tillvaron då blir betydligt mer obekväm än tidigare. Katrin? Ja, det var en upprepning till ja, det var det. Ja, ja visst. Hon här kan du göra någonting hela mitt framsöra? Ska du fortsätta på Björnberget du, Katrin? Nej då. Nej, 5 sekunder, varsågod, en poäng. Ja, att bli tagen på allvar, det är ju till exempel om jag säger... Här var en liten signal i förstid. Nu har vi hört det här allvaret så väldigt mycket. Ja. Så att jag tycker att det var lite fusk med det där upptakten. Ja, det kanske den var 5 sekunders betingad. Ja, Stig, du har 2 sekunder som att göra någonting utav. Att bli tagen på allvar. Varsågod, en poäng. Varsågod. Jag har aldrig känt mig så tagen på allvar som när jag en gång gjorde Fibban och Enslingen. Och de kom fram utan att ha skrattat en enda gång och sa att vi förstår att det är inte lätt att vara rolig. Ja. Det här ser man. Och nu ska ni få lite enklare grejer här faktiskt. Nu kan ni arbeta med händerna lite grann igen. Hur man plockar en gås. Det går till Stig Gärdel, som visst har en gård men knappast en gås. Men det är möjligt att du vet någonting om det ändå. En minut, varsågod. Det är mycket lite jag vet om det. Men jag antar att man börjar ändå att beröva den fjäderskruden på ett lite försiktigt sätt. Om man börjar upp till eller ner till, det vet jag inte. Men man gör så gott man kan. Och när man har fått av fjädrarna, utom den där sist. Katrin? Jag vet inte, jag tycker det här är djurplågeri. Man måste väl döda gåsen först i alla fall. Inte börja med att plocka av den fjädrarna. Jo, ja. Men vi får väl nästan i djurskyddets namn förutsätta att det stackars djuret är dött i alla fall. Det är väl liksom själva huvudförutsättningen. Det sades ingenting om det. Nej, så vi trodde att det var levande. Hör ni hur man plockar en gås? Det vet ni väl att ingen människa sätter igång och plockar en gås som lever. Den är inte kloka. Ja, det är många som gör. Alltså, nej du. Den gubben gick inte. Alltså, det fortsätter. Står i hemska sagor. Ja, det gör det. Hemska sagor. Stig fortsätter och får en poäng plus 45 sekunder. Men man kan inte få bort naturligtvis det är fjädern som sitter närmast kroppen. Det får man sveda av med... med tveksamhet. Moltas? Med tvekan. Jag vet inte. Ja, det var tvekan. Han plockar med tvekan. Ja. Moltas, en poäng och 35 sekunder. Som nära släkting till en fågeluppstoppare. Fågelskrämma? Fågeluppstopparen. Jaha, där... på det sättet. Förlåt, jag hörde fel. Ja. Katrin, hon tryckte här. Ja, därför jag tycker Moltas tvekar så enormt. Ja, det gör han. Katrin, fortsätt att plocka. Ja, det enklaste är ju att skrämma livet av gåsen först och främst. Ja, Moltas. Ja, men då, gåsen är redan död och behöver inte skrämmas. Ja, men jag... Den saken är ju klar. Ja, det är ju klart. Det har ju faktiskt både Katrin och jag talat om. En poäng till Moltas, 27 sekunder. Varsågod, det är pingpong där. Ja, Katrin, en poäng. Varsågod, tvekan. I alla fall, denna skrämda gås flyger upp som ett jehu och tappar alla fjädrarna. Måltas? Det gör han inte. Tänk, det är ju ganska... Och det är ju faktiskt, Katrin, du hävdade ju nyss att den var död som en sten. Mm. Men jag fick ja, inte nu se. Flög den upp som Särimner eller Fenix. Ja. Nu ser Måltas riktigt missnöjd ut, men du ska få en poäng så du blir glad igen och 20 sekunder. Varsågod. Man plockar den på både fjädrarna och skinnet. Man flår den på ett elegant sätt. Man får ut själva gåsinnehållet. Och kvar har man denna dräkt av fjädrar och fjun. Ja, jag vet inte. Nu är vi inne på, tycker jag, något annat. Nu håller vi på att dissekera och undersöka en gås. Ja, men
Det har väl plockandet upphör väl ändå på... Hörrni, det här blir snart folkstorm. Ja, det tror jag. Ja, jag skulle vilja vända. Men det plockandet var, verkar så nervöst. Det var lite tveksamt. Ja. Ja, alltså får då Stig en poäng. Det är väldigt vad det ryker poäng här och till höger och vänster. 10 sekunder, en poäng, Stig. Jag skulle vilja vända på det här ämnet och säga att det skulle passa som titel på en sol- och vårares memoarbok. Hur man plockar en gås. Det tyckte inte Katrin om av signalen att döma. Det har väl inte med ämnet att göra. Det att det har inte det. Vårares dagbok, ja, när det gäller att plocka en gås. Ja. Katrin, hur man plockar en gås. Du brukar kunna göra sådana här stora... stor. Hörrni, ja, den överförda bemärkelsen är inte så tokig heller. Den är rent av festlig, men det hör inte hit. I alla fall så får Katrin 3 sekunder och en poäng. Ja, man plockar naturligtvis en fjäder. Plocka och plocka och plocka. Jag har plockat nu i nästan 60 sekunder och vi har inte fått en fjäder loss. Alltså. Icke en fjäder. Dåligt utbyte. Vi har fortfarande en gås hoplockad. Fortfarande en gås hoplockad, säger Stig. Jaha, du har 3 sekunder, Moltas, att hålla på och få loss en fjäder. Ja, man tar ju gås... Ja, vem kom först? Det var Katrin. Ja, man tar ju gåsen. Ja, visst, tveksamhet. 2 sekunder, en sekund, Katrin. Du köper naturligtvis gåsen och plockar. Nej. Plockar. Den protesten kommer ändå igång till. Jag orkar inte med det här. Katrin är ute i butiken och handlar igen. Ja. Och köper en oplockad gås. Nej, herr domare, protest. Ja, men det är för sent nu, för klockan har rungit och nu orkar ingen människa med era dumma gåsar. Och yes, ja, men det är vi som hittar på de här gåsarna. Nej, men ni ska plocka dem. Katrin, nummer 5, det är ett ämne som heter så här. Bastun som ny statussymbol. Det ämnet går till dig automatiskt och det får du som vanligt 60 sekunder på dig att klara. Ja, jag visste inte att det var en ny statussymbol, det där att hålla sig ren. Är det någonting som... Ja, det var tveksamhet från början, eller hur? Ja, fel ifrån början också, för att man håller sig inte ren i en bastu, man blir ju bara lite varmare. Det är ja, det är många som hävdar att man blir ren också i och för sig, det säger ju fysiologerna. Nej då. Ja, så gör de inte. Nej, men inte bara utan bastun, värmen i sig kan ju inte göra en varmare. Åh, jag går vidare. Korerna öppnas så man blir ren som en... Vad som helst, en gudinna. I alla fall så ska vi inte tala om det, utan det var du som protesterade och protesten gällde tvekan och du får en poäng och 54 sekunder, varsågod. Ja, alla hus och alla små hem måste nu innehålla en bastu, hur liten som helst. Stor som en papperskorg eller som ett vardagsrum, spelar ingen roll. Därför att på ett visst stadium utav umgänget, till exempel efter middagen, efter det att man har ätit en lätt supé eller kommit hem från teatern och sett någon intressant pjäs, så ska man gå in i bastun. Stig? För att... Ja, där var ju upprepningar av en hel del saker som egentligen har med hela ens nöjesliv eller form. Ja, men ser du, det är precis vad det gäller. Det är många människor som använder bastun som nöjesmetall. Jo, bastun, ja, men när kom vi till den? Jag menar, han ska gå igenom biografer nu. Motionshallar och bingo-tävlingar innan han kommer in i denna bastu. Ja. Det var det, ja. Ja, hörni, det är klart man kan säga bastun som ny statussymbol, men faktum är att kring detta enorma bastuliv i det här landet så försiggår ett sällskapsliv som man mycket väl skulle kunna beskriva i utkanten innan man äntligen då kommer in i detta våtvarmrum. Jag tycker inte att jag kan ge något annat än en pluspoäng till bastudoktor Eriksson. 30 sekunder från nu och... Och det här har naturligtvis tagit konsekvenser för oss människor som lever. Det var Katrin. Ja, vad är det nu då? Det hörde du väl själv. Det var Katrin. För oss... Ha tvekan, Katrin. Absolut. Fortsätt att bada bastu 25 sekunder. Ja, den här nya statussymbolen. Förut så sa man kom hem och titta på min vackra blomma eller någonting sånt här. Eller min nya bil eller... Nu säger man så här, kom hem och titta på min nya bastu. Ja. Jag har aldrig hört talas om någon som har bett någon att komma hem och titta på min eller din nya bastu. Precis som det skulle vara ätsningar eller bilar eller annat. Nej. Ja, jo. Va? Tänk när folk får sin nya bastu på landet, vilka partajer det blir och vad de ska visa. Det tycker jag nog. Det är en bastu minst lika värd som en Rembrandt-ätsning. Ja, sånt känner jag inte till. Det är kulturens gång. Moltas protest kan i detta fallet inte godkännas, utan Katrin får en poäng och fortsätter 15 sekunder. Varsågod. Så säger man till sina väninnor så här, jag har mycket större bastu än vad du har. Och dessutom har jag såna där heta stenar där jag slår på kallt vatten. För det finns även torr och fuktig bastu nämligen.
nämligen. Den torra bastun är mycket lättare att uthärda. Jaha. Än... Hörrni, det finns en svensktoppslåt, såvitt jag vet, som jag inte kan texten riktigt på. Men det föresvävar mig att den har någonting med det här ämnet att skaffa. Malta ska få det ämnet, för det står så enligt tågordningen. I fjol så gick jag med herrarna i hagen. Vi fnissar de här, ska jag säga. Ja, det var ett ämnet. Underbart år, det var en fantastisk sommar. Jag var faktiskt en av dessa herrar som gick i denna hage. Vi mötte under lindar och björkar, bland buskage och på gungande flyn, några smärre damer ute i den här hagen. Det var unga flickor just komna ifrån staden för att titta på oss. Vi var ju bofasta på orten. Plastik. Ja, det var tvekan. Ja. Och dessa smärre damer, ja. Jag vet inte vad det är för dvärgland där han har sin hage. Det verkar lite blygt i hagen. Stig 30 sekunder, varsågod. En poäng. Ja, vi rusade ut i hagen här. Mycket för att motionera. Och där hade vi, fanns det tjurar och kor. Och vi började ju jaga kor. Och vi hade det ganska, vad ska vi säga, ett levde ett paradisliv. Under en hel vecka uppehöll vi oss där i hagen. Vi hade matsäck med oss. Och folk kom och tittade på oss mot avgift. För de hade aldrig sett en grupp nakna män leva detta fullkomliga tarzanliv. Mitt i en... Ja, jag tycker det var mycket elegans, Stig. Ja, måste jag säga. Ja, Stig. Friskt. Ja, friskt och fint. Utan bimeningar. Otroligt. Nu ska vi fortsätta med någonting som kanske kan leda till oanade övningar. Margareta, du får någonting med matlagning igen. Det kan inte hjälpas, det är faktiskt en tillfällighet. Janssons frestelse, en minut. Janssons frestelse består av hackad potatis, hackad biff och hackad lök i en liten panna. Ja, nu. Jaså? Ja, nej. Du kanske inte har lagat mat så länge. Nej, hackad biff i en Jansson. Ja, nej. Inte. Tänker på biff Rydberg kanske. Ja, kanske det. Ja. Katrin får överta detta ämne tills vidare. Det blir alltså 50 sekunder för dig. Varsågod, en poäng. Oh, Janssons frestelse som är så fruktansvärt gott. Ja, men det ser från ämnet. Det har ju inte med saken att göra. Godheten. Jo, naturligtvis. Va? Blanda en gud, är god i sammanhanget. Det måste vara fint. Det nästan vattnades i mun på mig när jag hörde denna entusiastiska kvinna säga. Ja, då får hon börja också. Nej, det tycker jag hör till. Det kan man, kan man ta som en overtyr. Alldeles utmärkt. Katrin, en poäng och 45 sekunder. Fortsätt och fixa din frestelse. Du smörjer en form. Bottna den med rå lök. Över den så lägger du rå skivad potatis. Några små ansjovisfiléer. Sen häller du över lite grädde. Ovanpå det tar du ånyo samma lager. Sen när det hela är... Ja. Herr domare, avvikelse. Lager ska inte slås på detta. Ja, det var ett börjar röra pilsner i det här. Det var ett fult infall, men det var roligt. Bullen Berglund har gjort många recept med det här med lager på råstekt potatis eller råpotatis. Men det är inte det var frågan om, utan nu gällde det lager av olika ting. I det här fallet ansjovis och potatis och lök. Så där hade du ingenting att kamma hem. Utan Katrin får fortsätta. Kan jag inte få ta den där sen? Jag är så hungrig. 26 sekunder, varsågod. Ja, du kan göra den hur stor som helst. Men när du har avslutat det hela så strör du lite skorpmjöl över och klickar på små smörklickar. Ställer in den i ugnen. Ja, det här är lustigt. Den här protesten är hårfin alltså. Därför att hon säger klickar på små och håller då på att säga smår. Men lyckas säga små, men lyckas säga små smörklickar. Det är skickligt alltså, mycket skickligt. Men det var på gränsen till felsägning där. Ja, just det, men nu är du lite guvernant tycker jag. Det är inte mycket att göra åt det heller. Maltas får träda tillbaka för denna enorma yrkesskicklighet
som Madame Westerlund lägger i dagen. 15 sekunder att fortsätta, det kanske inte blir så lätt. Nej, ugnsvärmen ska vara cirka 200 grader. Du tittar på den där lådan då och då. Märker du att den ser ut att bli en aning för torr, så häller du på lite grädde under tiden. Jaha, måste jag säga. Grädde. Upprepning. Sån frestelse. Har du aldrig lagat en sådan själv? Jo, det har jag gjort, men ja, men då, inte med sådana upprepningar. Nej, men den blir väldigt... Det skulle vara 225 grader och inte 200. Ja, det spelar ingen roll. Det är alltså en fråga om... Avvikelse från ämnet upprepning. Ja, det är petitesse. Men det där, din frestelse blir torr om du inte spelar på grädden minst ett par gånger. Tycker jag. Får kalla grädden för någonting nytt varje gång. Alltså? Tjata om grädde. Ordning. Katrin? En poäng och 5 sekunder, varsågod. I alla fall upptäcker du att det inte hjälper med den här krämen som du häller över, så lägg du på ett foliopapper. Ja, nu är förstigningens ämne. Hur jag döljer min glömska. Varsågod, en minut. Ja, på teatern där är det ju lätt, för där döljs den ju av sufflösen i trängda lägen. Men privat kan det vara mycket svårt om man blir påmind om en födelsedag som man har glömt och så vidare. Då gäller det att i all hast hitta på någonting, hastigt glida över till någonting annat. Säga till exempel, men det är inte möjligt att den är 50 år. Träffar hon på gatan så fantastiskt ungdomlig ut, eller om det nu är en kvinna. Alltså då får man försöka komma med en liten artig sväng som liksom ger ett förledande skimmer åt denna fatala... Valtas? Tvekan där. Det är tvekan på åt alla håll. Han flöt ut lite grann här i glömskan. Ja. Nu får du tala om detta i 30 sekunder. Jag ska ge ett fantastiskt exempel på detta. Jag kommer in alltså på kvällen i ett galant sällskap där jag umgås och måste säga god morgon. Och alla säger, vad nu då? Vet han inte vad det heter? Och jag tänker, åh herregud, heter det god kväll, god afton, eller vad heter det för någonting? Och då... Ja, nu måste jag säga, nu är det faktiskt upprepning här. God morgon. Ja. Och sen är det, heter det, visst, eller visst, är det upprepning. Katrin, du får 15 sekunder, en poäng, varsågod. Ja, jag låtsas inte om min glömsk. Jag sa hon väl ändå. Nej. Jo, ja, det kan vi säkert analysera på bandet. Nej, han gluttar på poänglistan nu här, så han är mycket angelägen om att få en extra poäng. Men du kan känna dig blåst på den just nu, därför att i det här fallet så sa det damen faktiskt ingenting som du kan protestera mot. Däremot får hon 13 sekunder och en poäng till, varsågod. Jag låtsas helt enkelt inte om min glömska. Herr domare, Det är omöjligt att icke låtsas om sin glömska. Det är nog ganska svårt. Den märker ju omgivningen och måste saken förklara. Ja, det är riktigt. Ja, du får en poäng nu och 11 sekunder, varsågod. Säger jag då. Ja, jag kommer just ifrån andra sidan klotet och där var det morgon just nu. Är det någonting sånt? Och då förstår de ju precis. Dels hur bevandrad jag är. Och dels att jag minns. Att det var natt. Ja, hörni, är det här riktigt klokt egentligen? Det är det naturligtvis inte. Men det är ganska kul, det måste vi säga. Snabba förflyttningar. Ja, hörni, poängsummorna, de skjuter i höjden här. Det är värst vad ni kan kamma hem med protesttryckningar. Kan vi tala om för dem som inte vet att det är 4 lampor på domarens bord och var och en har sin lilla signal. Och det är de som låter så ättrigt här i varje ögonblick. Nu ska vi se. Vem har fått flest poäng idag? Jo, det är Katrin Westerlund, 23. Nej, men det är rekord. Ja, det är fantastiskt. Nej, det måste jag applådera för. Sen kommer ingenting förrän Moltas har uppnått 15 poäng följd av Stig med 14 och Margareta som fortfarande vilar på sina lagrar och laddar upp med 1 poäng. Ja, intressant. Hörrni, vi ska sluta för idag faktiskt. Hej så länge.